Och vi övergår till näringsutskottets betänkande 17, Riksrevisionens rapport om Konkurrensverkets tillsyn. Och här är första talare Mattias Tegner, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Denna debatt kommer att handla om Riksrevisionens rapport om Konkurrensverkets tillsyn. Det är en fråga som kan verka perifer och ganska smal, helst i tider av coronapandemin. Men frågan är dock viktig. Jag vill börja med att yrka bifall till reservationen under punkt 2 och därmed avslag på motionerna från Sverigedemokraterna, Centern, Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna. För den som inte har läst näringsutskottets betänkande nummer 17 så handlar denna debatt alltså om Riksrevisionens rapport 2019-26 om Konkurrensverkets tillsyn. Just rapporter från Riksrevisionen kan ju ibland framstå som lite torra som utgångspunkt för mustiga politiska debatter. Men det är faktiskt som jag ibland säger till min 5-åriga son, att allting här i livet måste inte vara roligt eller poppigt, men det kan ändå vara viktigt. Så är det både med Riksrevisionens rapporter, men så är det också med Konkurrensverkets ansvar för tillsyn över konkurrensregler och över den offentliga upphandlingen. Det är extremt viktiga frågor. Jag ska i det här anförandet försöka att sätta Konkurrensverkets verksamhet i ett sammanhang kopplat till svensk konkurrenskraft, resonera lite om Riksrevisionens granskning och slutligen säga något om de politiska skiljelinjerna här i Sveriges riksdag. För 2 år sedan så hade vi här i kammaren en näringspolitisk debatt med fokus på svensk konkurrenskraft. Där anförde jag själv bland annat att Sveriges ekonomi är stark, att över 300 000 fler svenskar hade ett jobb att gå till 2018 jämfört med 2014. Att andelen som försörjdes av olika ersättningssystem var den lägsta sedan 1981. Samt att regeringen hade ökat investeringarna i vård, skola och omsorg med 35 miljarder. En siffra som nu passerat 50. Vad har då satsningar på den svenska välfärden och vår ekonomi med Konkurrensverkets tillsyn att göra? Jo, vi vet ju att olika faktorer skapar tillväxt. Det handlar om investeringar i forskning som leder till innovation. Det handlar om välfärdssystem som ger alla invånare en chans att utbilda sig, jaga sina drömmar och som ger kvinnor möjligheten att förvärvsarbeta efter barnafödande. Men det handlar också, mina vänner, om institutionella förutsättningar för att bedriva företag. Flera internationella undersökningar visar att företagen i Sverige har goda förutsättningar och ramvillkor för att bedriva just företagande. Forbes menar att Sverige är en av de bästa länderna i världen att göra affärer i. Och Sverige har under åratal prenumererat på 10 toppplaceringar i olika rankingar för konkurrenskraft, exempelvis OECDs index. I detta sammanhang så är Konkurrensverket mycket viktigt. Konkurrensverket är kort sagt viktiga för svensk konkurrenskraft. Vad är det då Konkurrensverket gör? Vad är det som döljer sig bakom formuleringen att Konkurrensverket är förvaltningsmyndighet för konkurrensfrågor med ansvar för tillsyn över konkurrensreglerna? Myndigheten skriver själv: våra uppgifter på konkurrensområdet är att särskilt lägga vikt vid kartellbekämpning och att ingripa mot aktörer som missbrukar sin dominerande ställning på marknaden. Vi är nog många som minns Konkurrensverkets gryningsräder 2001 mot flera byggbolag, vilket rullade upp en av de största kartellerna i svensk historia. Då handlade det om asfaltsbranschen och det hela slutade med att Konkurrensverket yrkade på böter på över 1 miljard, eller med korrekta termer konkurrensskadeavgifter. Fru talman, vi vet att konkurrensen pressar priserna, höjer kvaliteten samt breddar utbudet av varor och tjänster. Fungerande marknader är bra för både medborgare och företag. Kort sagt, Konkurrensverket är en viktig kugge i de institutionella förutsättningarna för den svenska konkurrenskraften. Talman, vad är då Riksrevisionens slutsatser i sin rapport? Jo,
Riksrevisionen ger Konkurrensverket följande rekommendationer. För det första, förbättra den interna kontrollen i myndighetens tillsynsverksamhet. För det andra, formalisera återkopplingen till prioriteringspolicyn från tillsynsarbetet. Och för det tredje, utvärdera om nuvarande fördelning av resurser mellan konkurrens respektive upphandlingstillsyn är ändamålsenlig, givet myndighetens uppdrag och tillförda resurser. När jag läser Riksrevisionens rapport så framstår det som rimliga rekommendationer. Jag tror att det kommer innebära att Konkurrensverket blir bättre. Och som alla som läser regeringens svar så ser man också att regeringen instämmer i stort med Riksrevisionen och kommer följa frågorna i kommande myndighetsdialog. Bra. End of story. Nej, inte riktigt. För i flera följdmotioner så har flera partier påtalat vikten av att Konkurrensverket fungerar effektivt. Det är bra, det är vi eniga om. Men däremot är vi oeniga om kring vad som leder fram till ett effektivare konkurrensverk. Det är tveksamt om att rekommendationerna från Riksrevisionen kommer implementeras på ett bättre sätt genom att regeringen ska frångå sin ordinarie modell för styrning av myndigheter. Det finns lite som tyder på det, framförallt när rekommendationerna från Riksrevisionen är riktade mot myndigheten snarare än mot regeringen. Personligen så tror jag inte att jag någon gång har läst en rapport från Riksrevisionen som helt har saknat rekommendationer. Det är bra, eftersom att allt kan bli bättre. Men innebär det att regeringen efter varje rapport ska vidta disruptiva åtgärder i sin myndighetsstyrning? Det är jag mycket tveksam till. Naturligtvis så kan extraordinära åtgärder ibland behöva vidtas, exempelvis om en myndighet befinner sig i kris. Men är Riksrevisionens rapport sådan att kritiken ska tolkas på det sättet? Knappast. Vi vet att Konkurrensverket redan har gjort förändringar med anledning av rapporten. Resterande rekommendationer kommer att hanteras av regeringen i befintlig myndighetsdialog. Jag kan inte låta bli att fundera på om det här tillkännagivandet drivs av någonting annat än en vilja att förbättra den svenska konkurrenskraften. Men, säger någon, du röstar ju bara med regeringen och mot tillkännagivanden just för att du är socialdemokrat. Men det är faktiskt inte sant. Riksdagen ska utöva sitt kontrollansvar över regeringen. Näringsutskottet har genom flera omröstningar röstat fram tillkännagivanden i full enighet. Men enbart när det är rimligt. Jag har själv under förra mandatperioden röstat för tillkännagivanden mot regeringen när jag satt i socialförsäkringsutskottet. Däremot så måste riksdagen vara noggrann med att inte rösta igenom tillkännagivanden som inte leder till rimliga åtgärder. Och jag menar att riksdagen enbart ska rösta för tillkännagivanden när det finns en rimlig kritik och när förslagen i tillkännagivet är rimliga. Kort sagt, talman, så finns det tre starka argument för att rösta nej till detta tillkännagivande. För det första, Konkurrensverket har redan agerat på rapporten. För det andra, det finns bra rutiner för regeringens myndighetsstyrning som kan hantera de brister Riksrevisionen påpekar. Och för det tredje, en del tyder på att det här tillkännagivandet faktiskt handlar mer om politiskt spel än någonting annat. Därför yrkar vi nej till tillkännagivandet. Tack för ordet, talman. Tack så mycket. Och nästa talare är Amanda Palmstierna, Miljöpartiet. Varsågod. Fru talman, ledamöter. Det är viktigt att Konkurrensverket har en väl fungerande tillsyn. Väl fungerande marknader är en förutsättning för att företag ska kunna växa, skapa nya jobb och bidra till en ökad välfärd. Riksrevisionen har granskat Konkurrensverkets tillsyn och pekar på att det finns brister i myndighetens tillsynsarbete. Riksrevisionen rekommenderar Konkurrensverket att använda sina resurser mer effektivt och att också Regeringskansliet ska ställa tydligare krav på utvärdering av Konkurrensverkets tillsyn.
Regeringen följer också kontinuerligt Konkurrensverkets resultat och resursutnyttjande. Verktyg är som för alla myndigheter årsredovisning, det årliga budgetunderlaget och styrning via regleringsbrev. Regeringskansliet har också en årlig myndighetsdialog med Konkurrensverkets generaldirektör som syftar till att följa upp Konkurrensverkets verksamhet. Konkurrensverket har också efter Riksrevisionens granskningar gjort förändringar i sin verksamhet och dessutom är nya EU-gemensamma regler på väg att införas som ska ge myndigheten bättre förutsättningar att bedriva tillsynsverksamhet. Därmed yrkar jag bifall till SVMPs gemensamma reservation. Tack så mycket. Och nästa talare är Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna. Varsågod. Ska vi se. Tack för det, fru talman. Konkurrensverket, de är förvaltningsmyndighet för konkurrensfrågor och har ansvar för konkurrensregler. Konkurrensverket är också tillsynsmyndighet för den offentliga upphandlingen. Två oerhört viktiga och väsentliga delar för ett vitalt Sverige med ett gott näringsliv och en bredd av aktörer. Fru talman, Riksrevisionen har granskat dessa två delar och lämnat slutsatser och rekommendationer till Konkurrensverket med anledning av vad de sett. Till Konkurrensverket kommer årligen en stridström av tips om konkurrensbegränsande och felaktiga upphandlingar, det vill säga när kommuner, myndigheter och regioner köper in varor, produkter och tjänster från företag på anbud. De ska hanteras utifrån att det på någon par sida finns en anmälan om att fel har begåtts för företag i affärer. Tilldelning har skett felaktigt och felaktiga grunder. Uppdrag gick inte ut på annons och så vidare. Konkurrensverket arbetar efter en framtagen prioriteringspolicy som de själva har tagit fram som anger vilka faktorer som verket ska beakta vid prioriteringar. Alla, det vill säga både företag, kommuner, regioner, myndigheter och konsumenter har stor nytta och att tillsynen är effektiv. Därför har Riksrevisionen tittat på de prioriteringar som Konkurrensverket valt i policyn och vad de de facto gör och varför. Frågorna som Riksrevisionen har ställt är: bidrar Konkurrensverkets prioriteringspolicy till en effektiv tillsyn? Och den andra frågan är: ger Konkurrensverkets interna kontroll förutsättningar för en effektiv tillsyn? Riksrevisionen visar i sin rapport att granskningens resultat visar på brister i Konkurrensverkets tillsynsarbete, både i prioriteringspolicy och den interna kontrollen. Man säger från Riksrevisionen att Konkurrensverkets resursutnyttjande kan förbättras. Rekommendationerna från Riksrevisionen är därför: förbättra den interna kontrollen i myndighetens tillsynsverksamhet, att formalisera återkopplingen till prioriteringspolicyn runt tillsynsarbetet, att verket ska utvärdera den nuvarande fördelningen av resurser mellan de två uppdragen de har som med att konkurrens respektive upphandlingstillsyn, så att de blir ändamålsenliga enligt uppdrag och resurser. Riksrevisionen riktar sig till regeringen och säger att det kan finnas skäl för regeringen att följa upp hur förvaltningsanslaget fördelas internt och ställa krav på utvärdering av Konkurrensverkets tillsyn. Fru talman, Riksrevisionens uppdrag uppmanar regeringen att säkerställa och följa upp att åtgärder vidtas vid Konkurrensverket. Regeringen svarar på det som framkommer om man anser att följa myndighetens resultat och resursutnyttjande i samband med den årliga myndighetsstyrningen och de årliga mötena. Det vi skulle vilja se är en systematisk uppföljning och utvärdering av styrning, uppföljning och utvärdering som grundfundament. Detta är grundledande för att vi ska ha sunda affärer i vårt land. Konkurrensverket är både rådgörande så att det går att rätt till samtidigt som de också ska stoppa osunda affärer. Myndighetens uppdrag är oerhört viktigt för näringslivets funktion utifrån att en otillräcklig tillsyn riskerar att hindra en fri och effektiv rättvis konkurrens på svenska marknader. Och det skadar förutsättningarna för svensk näringsliv. Att Konkurrensverket har företagens och allmänhetens förtroende är en förutsättning för konkurrensreglernas genomslag. Ineffektiv konkurrenstillsyn kan till exempel innebära att företag tillåts ta ut överpriser genom samordning och missbruk av dominerande ställning. Detta uppkommer då om det sker utslagning så att endast ett företag finns kvar eller två, eller det vi kallar kartellbildning.
En ineffektiv upphandlingstillsyn ökar risken för felaktiga offentliga upphandlingar. Sämre konkurrens där de leder till högre priser, varor och tjänster. Och i förlängningen en sämre funktion av samhällsekonomin. Fru talman, Riksrevisionen riktar kritik mot Konkurrensverkets tillsynsverksamhet som måste tas på stort allvar. En otillräcklig tillsyn riskerar, som ni hör, att hindra en fri, effektiv och rättvis konkurrens på svenska marknader. Vilket i sin tur riskerar att skada förutsättningar för svensk näringsliv. Att styra, följa upp och utvärdera Konkurrensverkets verksamhet ska därför vara en prioriterad åtgärd för regeringen. Regeringen bör därför få i uppdrag att säkerställa en fungerande konkurrenstillsyn utifrån Riksrevisionens rekommendationer samt återrapportera slutsatser och vidtagna åtgärder till riksdagen. En första återkoppling bör ske inom innevarande år. Myndigheten har en viktig roll för att Sverige ska fortsätta växa, inte minst efter denna kris med det nya normala. Så kommer företagens villkor och möjlighet att vara avgörande för hur landet lyckas framåt. Det behövs en företagsvänlig politik och i det ligger ett gynnsamt klimat. Kommuner, regioner och myndigheter behöver också köpa rätt produkter och tjänster till rätt pris och användningsområde. Därför spelar Konkurrensverket en viktig roll som aktör för ett uppdrag med sin marknadsfunktion. Fru talman, jag vill yrka bifall till utskottet och därmed tillkännagivande till regeringen. Tack. Tack så mycket. Och på anförandet har Mattias Tegnér, Socialdemokraterna, begärt replik. Varsågod. Tack, fru talman, och tack ledamoten Hammar Jonsson för ett spännande anförande. Vi är ju eniga om vikten i att Sverige har en god konkurrenskraft. Och i det här tillkännagivandet så föreslår ju då bland annat Moderaterna att regeringen ska vidta åtgärder och återkoppla. Och som jag konstaterade i mitt anförande så har ju regeringen svarat att man kommer att följa de rekommendationer som Riksrevisionen kom med i den kontinuerliga myndighetsdialogen. Eftersom att det inte är regeringens styrning som har kritiserats av Riksrevisionen så blir egentligen min fråga, är det verkligen rimligt att kräva att regeringen har en annan myndighetsdialog och en annan myndighetsstyrning än den som är det vanliga? Så min fråga till ledamoten är helt enkelt, vilken typ av åtgärder är det som Moderaterna tänker sig som ska leda till en bättre styrning av Konkurrensverket? Tack så mycket. Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna, varsågod. Tack för frågan, Mattias Tegnér. Ja, absolut är det så att detta är annorlunda, för att detta handlar om ledning och styrning. Och det är regeringen som har ledning och styrning av myndigheterna. Och när man säger att man ska följa upp så känns det inte tillräckligt för att vad detta handlar om. Detta är då en myndighet som har ett stort ansvar med konkurrenstillsynen som påverkar hela näringslivet och marknaden. Inte minst efter krisen nu så kommer vi ut och ska göra bra affärer på rätt sätt. Och det man får kritik för det är att förbättra den interna kontrollen i myndighetens tillsynsverksamhet, att formalisera återkopplingen till prioriteringspolicyn i tillsynsarbetet, att verket ska utvärdera den nuvarande fördelningen av resurser mellan de två uppdragen och verket har. Detta är internt för myndigheten ska göra, men vi vill också att det verkligen sker, inte bara att man följer frågan och att man inte flyttar fram sina positioner, utan vi vill verkligen att Konkurrensverket ser till så att de bibehåller och kan arbeta med den här konkurrenstillsynen och att de kan ta emot de synpunkter som kommer in för att också se till så att det inte pågår en massa felaktigheter ute i näringslivet. Dessutom ska de också upprätthålla så att kommuner och landsting, i och med att sitta uppdrag då, landsting heter det inte längre, förlåt för tal, men det heter regioner och myndigheter, gör sitt i det hela så att de också får bra produkter och tjänster. Ja, i det ligger då att det är funktionen de har för hela näringslivet och att de är då en tillsynsverksamhet och också en myndighet som ska hjälpa till. De har själva genom åren begärt ett uppdrag om att kunna få göra det som är på den rättsliga delen. Och då vill jag fråga Mattias Tegnér tillbaka om det är möjligt att också se Socialdemokraterna tycker att det är en god idé. Tack. Att de får lite mer utövande. Tack så mycket.
Och då är det Mattias Tegnér, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, ordförande. Tack, talman. I grund och botten, precis som jag sa, så tycker vi att konkurrenskraftsfrågorna är extremt viktiga. Och Konkurrensverket har ju två oerhört viktiga uppdrag. Både att tillse att konkurrensen fungerar i Sverige, men också att den offentliga upphandlingen fungerar så som den ska. Det som jag tycker är viktigt när vi pratar om rapporter från Riksrevisionen, ja, men det är ju att man tar de rapporterna på allvar. Riksrevisionen har ju en viktig roll. Regeringen måste ta rapporterna på allvar och riksdagen måste också agera ansvarsfullt just för att Riksrevisionen ska ha den viktiga roll som man har i vårt demokratiska system. Mig veteligen så har det aldrig kommit en riksrevisionsrapport som inte har några rekommendationer. Och det är ju grunden bra, eftersom att det är ingenting som är perfekt. Allting kan förbättras, allting kan utvecklas. Det som är viktigt då, det är ju att vi här i Sveriges riksdag också hanterar de här rapporterna på ett rimligt sätt. Och då kommer jag tillbaka till de frågorna som jag ställde. Ja, men har jag fel? Finns det riksrevisionsrapporter som inte har några rekommendationer? Och om jag nu har rätt, vilket jag tror att jag har, att det faktiskt alltid finns riksrevisionsrapporter, att det alltid finns rekommendationer i riksrevisionsrapporter, ja, men är det då rimligt att det alltid kommer ett tillkännagivande på regeringen efter en riksrevisionsrapport? Och fråga tre är, om det här nu faktiskt inte är politiskt spel, ja, men hur kommer det sig att trots att Riksrevisionen inte har kritiserat regeringens ledning och styrning av myndigheten, varför fokuserar då de fem partierna som står bakom det här tillkännagivandet just på ledning och styrning? Vad är det mer precis som man faktiskt vill att regeringen ska göra i sin myndighetsstyrning utöver det som ligger i det normala sättet att styra myndigheten? Och då går ordet till Ann-Charlotte Hammar Johnsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Mattias Tegnér återkommer till våra utvärderingar av Riksrevisionens rapporter. Och det är väl så att det för det allra mesta är att det finns förbättringar att göra. Vilket är helt naturligt som riksdagsledamoten tar upp. Så är det. Så finns det inga förbättringar att göra kan man ju lite allvarligt fundera på vad som är fel, om man ska vara ärlig. Däremot är det ju inte så att det alltid kommer till tillkännagivande. Men det händer. Och det händer kanske ganska ofta dessutom. Men det är inte varje gång, utan emellanåt så är man nöjd med det som sker. I detta fallet så tycker vi ändå att det är graverande att man har gjort en egen policy internt och att man inte tar upp de frågorna och löser sina uppgifter med en effektivitet. Och den här effektiviteten, det är den som måste komma till rätta med så att man gör rätt saker för de pengar som regeringen lämnar över till myndigheten för att upprätthålla sin myndighetsfunktion. Och därför tycker vi att vi vill ha en återrapportering som sker och att det är systematiskt. Och vi har då tryckt på den här frågan i det här fallet. Sen kan man ju då fundera på vem ska avgöra när det är rimligt eller inte. Ja, vi gjorde vår rimlighetsbedömning i detta. Vi anser nu att regeringen ska återkomma till riksdagen med svar på detta. Tack, fru talman. Tack så mycket, och då var det replikskiftet avslutat. Och nästa anförande hålls av Tobias Andersson, Sverigedemokraterna. Fru talman, jag vill börja med att yrka bifall till utskottets förslag till beslut. I skrivelsen redovisar regeringen sin bedömning av slutsatserna i Riksrevisionens rapport Konkurrensverkets tillsyn, förutsättningar för effektivt resursutnyttjande. Konkurrensverket fyller ett vitalt syfte i arbetet för att fullt ut fungerande marknad ska bli till utan någon form av snedvridande konkurrens. Det är ett arbete som Sverigedemokraterna ser värdet i och strävar efter att underlätta. Av den anledningen var vi bekymrade över att regeringen i höstas inte tillgodosåg det att budgetäskande som Konkurrensverket riktade till regeringen för åren 2020-2022. I sitt budgetäskande till regeringen gjorde Konkurrensverket en analys om behovet av att utöka sitt arbete mot korruption. Myndigheten påpekade att de allt oftare misstänker korruption i samband med deras tillsynsverksamhet i alla typer av ärenden. Trots det tilldelades inte medlen.
Detta äskande och dess motivering låg dock till grund för att Sverigedemokraterna i sitt budgetalternativ ökade anslaget till Konkurrensverket. Men nog om det. Riksrevisionen riktar i sin rapport och sina iakttagelser och rekommendationer främst mot Konkurrensverket, vilket också regeringen noterar. Samtidigt framhåller Riksrevisionen även följande, citat. Riksrevisionen bedömer vidare att det kan finnas skäl för regeringskansliet att i sin kontakt med Konkurrensverket följa upp hur förvaltningsanslaget fördelas internt och ställa tydligare krav på utvärdering av Konkurrensverkets tillsyn. Slutcitat. Detta menade Sverigedemokraterna, tillsammans med en majoritet i utskottet, att regeringen inte besvarar på ett tillfredsställande sätt. Regeringen uppger förvisso att de löpande följer Konkurrensverkets resultat och resursutnyttjande genom myndighetens årsredovisning och den årliga myndighetsdialogen. Det torde dock naturligtvis vara någonting som Riksrevisionen redan känner till, varpå att fortsätta i samma hjulspår knappast kan vara tillräckligt för att gå Riksrevisionens rekommendation till mötes. Fru talman, med anledning av detta är det glädjande att en majoritet i näringsutskottet och senare i eftermiddag här i kammaren har landat i ett riktat tillkännagivande till regeringen om att den ska säkerställa och följa upp att åtgärder vidtas vid Konkurrensverket för att en välfungerande konkurrenstillsyn utifrån Riksrevisionens rekommendationer uppnås. Samt, och detta är inte att underskatta, att regeringen ska återrapportera vidtagna åtgärder och slutsatser till riksdagen. Tack. Tack så mycket. Och nästa anförande hålls av Per Sköldberg, Centerpartiet. Varsågod. Fru talman. Näringsutskottets betänkande rörande rapporten om Konkurrensverkets tillsyn, det är det vi diskuterar idag. Bifall till utskottets betänkande att tillkännage för regeringen att den ska säkerställa och följa upp åtgärder som vidtas vid Konkurrensverket för en väl fungerande konkurrenstillsyn. Riksrevisionen har i sin rapport granskat verksamheten och granskningen har analyserat Konkurrensverkets förmåga till effektivt resursutnyttjande i myndighetens tillsynsverksamhet, med fokus på prioriteringspolicy och tillsynsprocesser. Riksrevisionen menar att det finns brister i Konkurrensverkets tillsynsarbete kopplat dels till prioriteringspolicyn, dels till Konkurrensverkets interna kontroll. I sin granskning konstaterar Riksrevisionen att Konkurrensverkets resursutnyttjande kan förbättras och effektiviseras. Det finns tre övergripande rekommendationer till Konkurrensverket: förbättra intern kontroll, formalisera återkopplingen, utvärdera om nuvarande fördelning av resurser mellan konkurrens respektive upphandlingstillsyn är ändamålsenlig. Det här har tidigare talare också framfört. Men fru talman, jag läste rapporten med intresse och vi inom Centerpartiet bestämde oss för att skriva en följdmotion därför att det helt enkelt finns en förbättringspotential. En fungerande konkurrenstillsyn är mycket stor vikt för effektivitet i ekonomin och det berör både offentligägd och privat verksamhet. Brister i tillsyn och övervakning av marknadens funktionssätt leder till snedvridning av konkurrens och upphandling som i sin tur negativt påverkar både företag och den offentliga sektorn. Därmed måste regeringen omsätta Riksrevisionens kritik och rekommendationer genom att i sin styrning av myndigheten säkerställa bättre konkurrens och upphandlingstillsyn. Att styra, följa upp och utvärdera Konkurrensverkets verksamhet ska därför vara en prioriterad åtgärd för regeringen. Vi ser att regeringen behöver göra mer än så på detta område. Under min tid, fru talman, som kommunalråd så stötte jag på ganska ofta den här typen av diskussioner. Både dialogen med företagen men också när Konkurrensverket gjorde tillsyn i min kommun exempelvis och hade synpunkter. Och det måste jag säga, helt rätt, och de gjorde det bra med en väldigt stor frenesi. Men jag upplevde någonstans också att det fanns en slumpmässighet i deras agerande. Jag har inte så mycket kraft på det då, men när jag läser den här rapporten nu så är mina tidigare erfarenheter hänger samman. Avslutningsvis, i dessa kristider kan det
lyckas vara en underordnad fråga att diskutera enbart ett konkurrensverk och regeringens ledning och styrning av verksamheten. Men just här och nu arbetar vi alla, både opposition, regering, myndigheter, hela landet, för att få en ekonomi i balans igen. Det kommer ta tid, det kommer krävas väldigt hårt arbete. Och det är i detta sammanhang en bättre konkurrenstillsyn. Det är en liten del, men ändå en väldigt viktig del i ett pussel att bygga upp Sveriges konkurrenskraft och styrka igen. Tack för ordet, fru talman. Tack så mycket. Och nästa talare är Camilla Brodin, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vi kristdemokrater är glada över att utskottet idag har tagit ställning att gå vidare med de rekommendationer och förslag som granskningsrapporten pekar på gällande Konkurrensverkets tillsyn, förutsättningar för effektivt resursutnyttjande. Konkurrensverkets tillsyn är av stor betydelse både för privata och offentliga aktörers verksamhet, och det är oerhört väsentligt att arbetet präglas av effektivitet. Det Riksrevisionen undersökte dels om Konkurrensverkets prioriteringspolicy bidrar till en effektiv tillsyn och dels om Konkurrensverkets interna kontroll ger förutsättningar för en effektiv tillsyn, både vad det gäller konkurrenstillsyn och upphandlingstillsyn. Det har nu identifierats flera brister i tillsynsarbetet kopplat både till den prioriteringspolicyn och den interna kontrollen. Och 2018 så fick Konkurrensverket in 544 klagomål, tips och förfrågningar från allmänheten till konkurrenstillsynen, och upphandlingstillsynen inkom 509 ärenden. Konkurrensverket har då på bästa sätt att prioritera mellan ärendena, och av det skälet så finns en prioriteringspolicy som ska utgöra ett stöd. Granskningen här bedömer att prioriteringspolicyns bidrag till en effektiv tillsyn inte kan styrkas, vilket beskrivs som problematiskt då ärenden ska prioriteras enhetligt. Bland annat så anses tillämpningen av policyn vid dokumentation vara inkonsekvent och vid avstämningar kring utredningar, inte minst inom konkurrenstillsynen, så förekommer den här policyn nästan aldrig. Vidare slås fast att policyn inte innehåller alla faktorer som är relevanta för Konkurrensverket. Förutom prioriteringar av och inom ärenden så behöver man prioritera mellan dessa. Fördelningen av resurser här emellan måste konstateras som ojämn. Någon förklaring till varför fördelningen ser ut som den gör har granskningen inte visat. Granskningen pekar också på brister i hur den interna kontrollen av tillsynsarbetet organiseras och genomförs. Och bristerna rör såväl styrning och kontroll av det löpande arbetet som hur tillsynsorganisationen utformas. Förutsättningar för prioriteringsbeslut och därmed effektivitet i tillsynsarbetet försämras som en följd av detta. Fru talman, Riksrevisionens sammanfattande bedömning är att Konkurrensverkets resursutnyttjande faktiskt kan bli mycket bättre. Med anledning av de iakttagelser som gjorts så lämnar Riksrevisionen en rad rekommendationer till Konkurrensverket. Bland annat att förbättra den interna kontrollen, formalisera återkopplingen till prioriteringspolicyn, till tillsynsarbetet och utvärdera nuvarande resursfördelning. Och ger kopplat här till exempel på vad det bör innefatta. Regeringen hänvisar i sin skrivelse till den årliga myndighetsdialogen och att man där avser att följa upp och hur granskningens iakttagelser och rekommendationer omhändertas av Konkurrensverket. Givet de brister som framkommit så är det nu bra att riksdagen ger ett tillkännagivande om att en ineffektiv och otillräcklig konkurrenstillsyn riskerar att motverka en fri, effektiv, rättvis konkurrens på svenska marknader, vilket i sin tur kan försämra för svenskt näringsliv. Regeringen måste ta Riksrevisionens granskning på allvar. Därav bedömer vi regeringens svar om åtgärder som otillräckligt och tillstyrker utskottets förslag till beslut. Tack så mycket. Och nästa. Varsågod. Tack, fru talman. En liten påminnelse vad Konkurrensverket jobbar med. Konkurrensverket har till uppgift att arbeta för en effektiv konkurrens i privat och offentlig verksamhet till nytta för konsumenterna samt en effektiv
offentlig upphandling till nytta för det allmänna och marknadens aktörer. Det vi debatterar idag är egentligen Riksrevisionens granskning av Konkurrensverket. Och Riksrevisionens övergripande syfte med granskningen har varit att bedöma Konkurrensverkets förmåga till effektivt resursutnyttjande i myndighetens tillsynsverksamhet. Riksrevisionen anger i sin rapport att granskningens resultat visar på allvarliga brister i Konkurrensverkets tillsynsarbete och återkopplat med flera rekommendationer. Liberalerna anser att regeringen måste ta Riksrevisionens kritik mot Konkurrensverkets tillsynsverksamhet på stort allvar. En otillräcklig tillsyn riskerar att hindra en fri, effektiv och rättvis konkurrens på svenska marknader, vilket i sin tur riskerar att skada förutsättningar för svenskt näringsliv. Att styra, följa upp och utvärdera Konkurrensverkets verksamhet måste därför vara en prioriterad fråga för regeringen. Därför är jag glad att vi idag kommer att rikta ett tillkännagivande till regeringen att säkerställa och följa upp åtgärder vidtas vid Konkurrensverket för att en välfungerande konkurrenstillsyn utifrån Riksrevisionens rekommendationer uppnås. Vi ser också fram emot att regeringen återrapporterar vidtagna åtgärder och slutsatser till riksdagen. Fru talman, det är av högsta vikt att regeringen systematiskt följer upp och utvärderar Riksrevisionens rekommendationer till Konkurrensverket. Myndigheten har ett viktigt uppdrag och Riksrevisionens rekommendationer måste tas på största allvar. Jag yrkar bifall till betänkandet och avslag på reservationen. Tack. Tack så mycket. Det finns inga fler talare anmälda på talarlistan till näringsutskottets betänkande 17. Riksrevisionens rapport om Konkurrensverkets tillsyn. Är ärendet därmed avslutat? Svaret är ja. Och då